Längre ner också nummer 2 Lord Brodden. När vi är ute på långsidan så pressar nummer 12 Condor Motion invändiga ett Chipperoo. Där bakom finns nummer 5 Solo. Fram där bakom sedan nu nummer 4 Elvira C. Palema. Vi är djupt nerifrån kön, provar också nummer 2 Lord Brodden, men de har en bra bit fram till ledande nummer 1 Chipperoo. Som kommer in här på upploppet i en längdens ledning. Full fart nu ut i spåren på 2 Lord Brodde. Där bakom också Star och Inlines. Men de har en bra bit fram till ett Chipperoo som leder. Ett Chipperoo, 12 Condor Motion. Provar att gå i närkamp i andra spår. Långt ut 2 Lord Brodde. Ett Chipperoo, 12 Condor Motion. Kommer upp på utsidan här mitt inne på upploppet. Ett Chipperoo, 12 Condor Motion är på väg att sätta ditt huvudet för Hans Krebas. Då är och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i V64:s femte avdelning, dagens dubbelsinledning. V4:s tredje avdelning, ett Chipperoo öppnar bra, är på väg till ledningen. Utifrån kommer 5 Solo. Så ser det ut här inne i den första svängen. Invändigt har vi ett Chipperoo, galopp för 3 Finish Star. Arbetar sig fram här via spåren, det gör nummer 8 Diablo Boko. Men vi har ett Chipperoo i ledningen följt av 5 Solo. Sedan finns nummer 6 Elaine Koger. Samtidigt som det är dags för passering 500 meter för ett Chipperoo som har avverkat sitt första halvar på 1.12. Kommer 8 Diablo Boko landandes först i andra spår från kön, provar då nummer 12 Condor Motion via tredje spår, tar sig snabbt fram här via spåren upp till ledande nummer 1 Chipperoo. Ger andra utvändigt då till nummer 8 Diablo Boko. Sedan har vi där invändigt 5 Solo. Följt av 6 Lane Koger där invändigt, sedan som 4 har vi nummer 7 Clarion Boko. Där har vi ställningen här när det är strax är dags för passering 1000 meter. Ett Chipperoo i ledningen med utvändiga 12 Condor Motion kommer till passering 1000 meter på 1.14. Längre ner sedan i fjärde par utvändigt här inför slutrundan. Där har vi nummer 2 Lord Brodde. Framför Lord Brodde också nummer 4 Elvira C. Palema. Sedan avslutar 10 Star och Inlines. Som följs i sin rygg av nummer 9 Falknalan. Vi ser ut på den bortre långsidan och provar nummer 2 Lord Brodde via spåren. Har ekipagen här ute på långsidan ett Chipperoo. 12 Condor Motion på utsidan. På gång då via spåren nummer 4 Elvira C. Palema. Lägger ner också nummer 2 Lord Brodde. När vi är ute på långsidan så pressar nummer 12 Condor Motion invändiga ett Chipperoo. Där bakom finns nummer 5 Solo. Fram där bakom sedan nu nummer 4 Elvira C. Palema. Vi är djupt nerifrån kön, provar också nummer 2 Lord Brodde, men de har en bra bit fram till ledande nummer 1 Chipperoo. Som kommer in här på upploppet i en längdens ledning. Full fart nu ut i spåren på 2 Lord Brodde. Där bakom också Star och Inlines, men de har en bra bit fram till ett Chipperoo som leder. Ett Chipperoo, 12 Condor Motion. Provar att gå i närkamp i andra spår. Långt ut 2 Lord Brodde. Ett Chipperoo, 12 Condor Motion. Kommer upp på utsidan här mitt inne på upploppet. Ett Chipperoo, 12 Condor Motion är på väg att sätta ditt huvudet för Hans Krebas. Johnny Takte tog hand om ledningen tillsammans med Chipperoo. Men, ja, vad ska vi säga om insatsen från Condor Motion som avancerades fram i dödens och kopplar ju greppet i, ändå får man väl säga, god tid före mål på ledarinnan. Det var strångt gjort och dessutom hade Hans Krebas låtit hälsa lite grann inför att loppet innan det sista loppet så fick han harva utvändigt ledaren alldeles för länge, vilket inte gillades. Nu gick det ju 14 på varvet och då styrde han fram. Han har ju en stark häst i den här, men ja, ändå stark tycker jag. Plocka ner nummer 1 Chipperoo, sen spurtade ju nummer 2 Lord Brodde också bra ut i banan. Blev väl 3 till slut skulle jag tro.